Hej allihopa, välkomna tillbaks till en ny video. I denna videon så ska vi testa Nocco. Om ni undrar varför jag låser näsan, det är för mina näskor är jättejävliga nu. Min pappa sa att jag inte låter förkyldiga, det tycker jag är konstigt. Ja, min näsa är så jävlig. Jag är en av trånga näskor, ska ni veta guys, det är jobbigt. Ja, jag tänker på det för mycket. Sen är jag också lite slemmig också. Ja, Nocco, Nocco där. Och jag kan säga att klassisk kommer inte finnas på ett bra tag. Så då får jag testa något annat runt här. Följ med guys. Nu ska vi öppna den. Jag får säga, är du drinken? Som de sa är jag som typ cool. Jag vet inte om ni vill se så här istället. Ja. Jag måste försöka lägga mig till ikväll. Sen ska jag ta sån här nässpray för att jag ska av de här trånga nässkångarna. Ja det. Jag vet inte, jag tjatar, men jag är väldigt tjatig av mig. Ja, nu kör vi. Så. Nu ska vi se här. Det här luktar ju svingott alltså. Ja, nu kör vi. Wow, guys. God faktiskt. Wow. Ja, vad tycker jag? Ska jag betyda den för 1-5 så säger jag nog en 4 tror jag. En 4 till kroppkorv. Godkänd. Jag rekommenderar att ni testar här. Ja. Yes. Ja men det var den här testade. Om vi testar idag i lukttestet säger jag gilla och kommentera. Prenumerera sig för inte om det är som vi stannar till. Ja, en sak till säga. Har ni symptom nu i dessa tider får ni inte gå till jobb eller skola nu. När ni är där. Gör inte det. För man får man inte i dessa tid nu. Och jag är rädd för att bli förkyld och allt då. Ja, förlåt för det. Vi glömmer allt jag sa om det. Men gå, var försiktig nu i dessa tider fortfarande. Ja. Vi har sånt här video. Förlåt för lite negativ testa video. Ja. Det var bara att jag kände något konstigt i kroppen för stund och sånt där. Det är dessa tider. Ja. Vi har sånt här video. Förlåt för en liten comeback video. Hej då.